9 tips att optimera sin YouTube-kanal. Ja, men kära välkommen till Hjalby Sven här. Här sitter jag med gammelråttan Hamilton. Han är ungefär 2,5 år gammal. Lite smått ringrostig. Men han hänger med vår lilla pojke. Ihop med sina kompisar. Han är bara lite pappig idag. Ja, det var ju inte tamråttan vi skulle sitta och prata om. Husdjur och så. Nej, det är lite andra grejer. Så jag tänkte försöka ge lite tips på vägen. Och jag har gjort en lista. Har den här framme på skärmen. Det blir lättare så. Man måste ha, annars glömmer man bort hälften. Vi börjar med tips nummer 1. Ja, det är titeln alltså. Det krävs ju en titel för att få till det. Men videons titel, ja, måste, den bör vara slagkraftig, så då ska fånga tittarnas uppmärksamhet. Jag försöker få till det lite då och då. Man då fläskar på lite extra i titeln då, över videon. Det ska då fånga då uppmärksamhet. Sen är det viktigt att man har väl utvalda nyckelord då, som är kopplat till titeln. Och titeln, ja, den kan ju bestå av fem då slag, tänkte jag säga slagfärdiga, alltså kraftfullare ord. Kanske inte alla orden behöver vara helt kraftfulla, men så här optimerar du dina YouTube-klipp på bästa sätt. I titel, man säger sådär, ja, det är en bra titel. Tvåan, undertext kan vara väldigt viktigt att ha med. Men jag har inte alltid det, för jag tänker så, det är en svensk publik, de förstår vad jag säger. Men det tar ju tid att sitta där och knappa ner. Är det nu en engelsktalande klipp man laddar upp, så fixar då Google, alltså YouTube, det själva åt dig. Visst är det bra, jag längtar till den dagen den svenska versionen av det kommer. Det kommer underlätta så pass mycket bättre. Sen har vi då den här lilla miniatyren, thumbnailsen. Den ska vara fängslande. Det ska vara som den lockar dig där ute, att bara vilja titta på den. Så det gör ingenting om man då alltså fläskar på den. Överdriv gärna, men ta gärna med någonting i bilden då, den lilla miniatyren. Sånt som har med klippet att göra. Inte en massa nakna flickor om det inte finns där. Och nu får man ju inte ha sånt på pornografiskt innehåll på sina bilder. Det lockar kanske några, men inte alla. Så det har ju då blivit då en bild på den här lilla killen och mig med en lite gladare bakgrund. Så man får plocka ut motivet i Photoshop. Det är väldigt mycket pill, men det vill sig. Det tog mig väldigt lång tid och komma på det där att thumbnailsen, den måste ju liksom, jag måste liksom ösa på lite mera, få till lite klatschigare bild som lockar tittarna. Om man går ut på Netflix och sådana ställen och kollar hur ser då på klippen till serierna ut där, de är väldigt påkostade och fläskiga. Det är svulstiga bilder som lockar, som bara gör att du sugs in i klippet, du vill bara titta. Över till nummer fyra är beskrivning. Många YouTubers skriver bara några få meningar i beskrivningen ner till. Det kan även hända mig, det kan hända dig, det kan hända alla. Det kallas för idétorka när man gör det. Man måste komma ihåg att det är det här man, när man skriver i beskrivningen, är att det är det som är möjligheten till att tittaren vill kolla på klippet. Ja, det är ungefär som, ska man säga, det blir som en liten biografi över klippet som man skriver i beskrivningen. Så inget ska man egentligen glömma bort att ta med, men så mycket som möjligt, så mycket kan man få med. Ja, klippet i text ungefär kan man beskriva det. Och man ska alltid se till i första meningen att få då tittaren, att den blir uppmuntrad att kolla på klippet. För det är det som syns först. Tips nummer 5. Översättningar.
om man nu kan det, lägga till översättningar i sina klipp. Det är inte säkert man kan det alltså. Min engelska är så taskig så det är inte lönt att försöka. Men det finns där ute på nätet sidor som man då kan be någon på andra sidan jordklotet ja, i stort sett läsa in det. Ja, du får ju ha manuset nedskrivet i text som du skickar över till dem, och de gör det i ljud till dig så du får till det. Men istället för att översätta så kan man ju alltid göra som ett par tips tidigare, göra undertext och se till att det finns då på engelska med där. Det kan ju göra att fler vill se. Och sen har vi tips nummer 6. De där hashtaggarna som man då sätter ner till. Man kan få upp till 500 tecken har jag för mig. Det är väldigt mycket man kan ta. Och det är viktigt att man då får med de där slagorden där som man då har med i beskrivningen. De där med kraftfulla orden. Och allt. Så man kan gärna kolla på likvärdiga klipp på nätet och kolla vad de har med i sina hashtags där som man tar med. Det är inte förbjudet att göra. Så mycket man kan hitta och låna från andra där i hashtags, det gör man. Man ser ju till istället för att man tar då någon annan som vi säger då har Matgeeks tagg då, att man heter Matgeek. Det gynnar inte mig, det gynnar honom. Det är kanske bättre att byta ut det mot, ja, vad du heter, Pelle Propp. 7:an. Tips nummer 7. Länkar, om man nu behöver ha det i beskrivningen, det ska man alltid ta med. Använd länkar i beskrivningen för att då driva tittarna till dina sociala medier. Ja, man tar ju med den mest relevanta länken. Om man då har gjort något likvärt i ett annat klipp så tar man med den och klistrar in där nere. Det gynnar en väldigt bra. Tips nummer 8. Man ska då uppmana till handling då, call to action. Om man då inleder då ett klipp och sådär att berätta vad man ska göra, så kan man även när man då i slutet på klippet, när man har filmat klart, när man har, innan man redigerar, då visa upp en färdig produkt och sen prata om du och att det här kommer i klippet, för att kolla in hela klippet ska jag visa hur man gör det här. Så det kommer då locka, det vi då formar intro. Och det är precis uppmanat till handling, där call to action. Syftet att uppmana till handling är att få en tittare då att bli prenumerant alltså. Jag brukar inte normalt i mina klipp säga sådär att klicka gärna på prenumerera, glöm inte klockan sidan om. Så missar ni inga nya klipp alltså. I Sverige har jag förstått att det är inte fullt lika vanligt att man säger det alltså. Det är mest i Amerika, det är lite amerikaniserat. Men det kanske man ska göra alltså. Så då, sen att då, titta gärna till slutet på klippet, gilla gärna, kommentera gärna. Och glöm inte att prenumerera på min kanal, typ det där. Nummer 9. Marknadsför sina videos. Ja, det gör man ju då genom att man delar dem på sociala medier. Så som Facebook kan man ju dela, man lägger upp. Och så kan man vara med i olika grupper där. Ser man till att klippet kommer med upp där i en sån grupp. Det är inte alla grupper som gillar sånt. Men jag är med ett par stycken och det med mat funkar jättebra. Och vissa sådana där med hemlagat och så. Och det finns ett par andra plattformar till. Det är en till man kan, Twitter, om man nu har ett sånt konto. Kan man också marknadsföra sina klipp på. Det är väldigt smart. Även på TikTok. Det brukar jag göra. Jag gör en liten kortare version. Ladda upp det på TikTok. Jag ser ju till att hålla ändå så där lagom minuten. Lägger till lite häftiga effekter. Och en bild i början av typ Thompson, den miniatyren, får med det och sen postar den. Och det ger lite resultat ska jag tala om. Och sen för att få allting detta på plats måste man först och främst skapa ett YouTube-klipp, ett videoklipp som man redigerar. Sen ladda upp, knappa ner allt som ska vara i beskrivningen, hashtaggar och dylikt.
Och sen är det bara köra. Ja, tack för att ni tittar på min kanal. Jag hoppas att jag inspirerar er att försöka ge er på just det här som jag gör. Lite YouTubes. Det är väldigt kul, ska jag tala om. Och när man kan det här så har man ännu roligare. Jag tycker om detta. Så ses vi i ett annat klipp, får ni ha det. Tja!